Så, då har det blivit dags att köra vidare igen. Och nästa punkt, det är att Marco Ali, som står här, en av Vraks dykande marinarkeologer, som ni har sett lite tidigare idag. Han är här nu och ska berätta lite mer om live-dyk, hur det fungerar. Men Marco ska också få svara på en fråga som vi fick in lite tidigare idag. Varsågod, Marco. Du kan läsa upp. Ja, jag kan läsa upp frågan. Och frågan som kom in, det var då om vi samarbetar med arkivinstitutioner och akademin för delning av data och 3D-modeller. Så att man får tillgång till exempelvis Riksantikvariets eller KB:s samlingar. Så att det går att dela 3D-modeller och punktmål med forskare och studenter. Så ja, vi har olika typer av samarbete med olika institutioner och aktörer. Fast inte just med Riksantikvarieämbetet eller KB just nu. Men det är vi öppna för. Och vi håller på också att ta fram rutiner för att dela våra 3D-modeller. Det är så att det är lite svårt. Vilket format ska man använda? Vilken kanal ska man använda? För vi försöker också, vi skulle vilja bli mindre beroende av den här plattformen vi använder idag som är Sketchfab. Och ha kanske en egen plattform eller en plattform som är gjord bara endast för museer. Men det är någonting vi håller på att arbeta just nu med. Våra modeller är ju också tillgängliga. Det borde gå att ladda ner dem utan problem. Både för studenter eller lekmän. Men vi kan börja med presentationen kanske. Så jag tänkte berätta lite om vår verksamhet i början. Precis som arkeologi på land så gör vi olika typer av projekt. Det kan vara uppdragsarkeologiska projekt eller forskningsprojekt. Däremot är de väldigt begränsade när de är under vattenytan. För till exempel ska man lägga en kabel någonstans och man hittar ett väldigt spännande vrak, då kan man välja att lägga kabeln någon annanstans. Du kan byta bild där. Här är bara för att se lite hur det kan se ut. Och jag har pratat väldigt länge, och det har pratats väldigt länge, även innan jag började jobba här, om live-dyk och hur häftigt det skulle vara att ta ner besökaren under ytan. Det är ju så att på land kan man ju arrangera visningar av utgrävningen eller av undersökningsområdet. Det blir lite svårare på land. Där i bakgrunden, i den övre delen, ser ni vår lilla aluminiumbåt. Så det blir lite svårt att ta sig med sig folk där och speciellt visa det som finns under vattnet. Vi har ju idag sådana här Facebook-livesändningar där vi förklarar lite vad vi håller på med. Och så visar vi lite undervattensvideo och kanske de proverna vi har tagit. Men nu håller vi på att arbeta för att ta det snäppet högre. Alltså ta med det i ett live-dyk. Här kan vi se ett av de här kommande projekt. Vi arbetar väldigt ofta mycket med att kartera bort den. Det här är precis utanför museet. Där i den svarta rutan ser ni undersökningsområdet. Då brukar vi vara ute en dag eller några timmar för att kartera och se om det finns föremål eller intressanta punkter. Och sen beslutar vi på vilka av dem vi ska dyka på. Tänk er att vara med från början när man är på båten och hoppa in i vattnet och vara för första gången där nere och titta tillsammans vad man kan hitta. Det kan ju vara ett avloppsrör, men det kan ju också vara vrakdelar. Så det är lite olika saker. Vi har ju också tänkt både ha med oss de som i vår uppdragsarkeologiska verksamhet, men även anordna dagar där man kan verkligen komma ner till botten och kanske dyka på redan kända vrak för att berätta lite om dem. Jag kommer att visa en video. Vi har gjort några tester för 2 år sedan med en annan typ av utrustning. Du kan byta. Så här kan det se ut på våra uppdragsarkeologiska projekt. Det är inte alltid när vi är ute på ute i havet. Det är ofta sjöar och små åar när man går och letar efter pålar. Så det kan ju vara också det vi hittar. Det här är lite vår utrustning. Vi har väldigt mycket. När allt
Men det handlar om att göra saker under vattnet blir allt mycket mer komplicerat. Det är mycket utrustning, mycket lådor, vi har lampor, kameror. Istället för att ha en vanlig kamera måste man ha en trycksatt kamera med videobelysning och riggar. Det är armar som sticker ut, ni har säkert sett dem någon gång. Om ni följer oss på Facebook. Och sen där i bakgrunden ser man den här tvinnade kabeln. Det är så att vi brukar dyka antingen... De flesta av dyken vi gör under uppdragsarkeologiska verksamheten gör man... Vi består av ett dykteam av 3 personer. Där vi har en dykledare, en dykare och en säkerhetsdykare. Och då brukar det vara så att en dykare på botten med kommunikation till ytan. Då har vi ett par flaskor på ryggen och sen har vi ytluftförsörjning. Som ni ser där i bakgrunden, den här slangen som ser ut som en 8 där. Där har vi också ytkommunikation. Ser ni där på luvan finns det en liten mikrofon och en laryngofon. Den genom benet, genom vibrationer i benet blir en liten högtalare. Men vi dyker också pardyk. Och det är så det är tänkt vi kommer att göra när vi ska dyka på redan kända vrak där man kan berätta lite historien om vraken. Men ni kommer att få se en video just om det. Nästa. Här kan vi se lite bilder när det är optimal sikt och de bästa förhållandena på under där på botten. Och då är det, där har vi kört med pardyks. Ett vrak här utanför Dalarö. Från mitten av 1700-talet som heter Älvsnabbsvraket. Och så har vi nästa bild. Här har ni lite mer fler exempel. Nästa bild, tack. Och vi ska gå och titta lite nu på vår live-dyksutrustning som vi har här. Så här har vi den. Då har vi den här lilla kompakta lådan som vi är väldigt glada för att den är så här liten. Kanske Stefan vill komma här. Han är lite mer teknisk på... Han kan lite mer på den tekniska sidan. Men vi har vår helmask med en kamera kopplad. Och så har vi också en lampa som vi kan styra härifrån. Och här har vi också kommunikationen ner till botten och den här sladden som sen kopplas till ytförsörjningen. Så det här kommer vi också använda i vår vanliga uppdragsverksamhet även när vi kommer inte göra livesändningen, för det handlar också om säkerhet. Vi brukar ju alltid ha mikrofon och kommunikation till botten, men nu kommer jag även ha möjligheten att ha kamera, så då kommer vi kunna se vad dykaren ser. Sen kommer den här delen, allt det här kommer att sändas live. Och det vet Stefan om hur det kommer att göras. Ja, åtminstone i teorin. Men det praktiska är hörs jag. Ja. Det är ju man måste liksom plocka ut signalerna ur den här lådan då, som kommer ner från botten. Och det är det som är utmaningen här. Alltså. Inte att plocka ut signaler, men att göra själva sändningen sen och få uppkoppling. Man är hänvisad till 4G. Snart förhoppningsvis 5G då, men man är oftast ute i miljöer där det inte finns jättebra uppkoppling. Då måste man förstärka det och så vidare. Så det där håller vi på med. Och sen, det betyder att man måste ha ganska mycket utrustning med sig i den här dykbåten. Mm. Så att det slutar nog med att du måste köpa en ännu större båt för att skriva ner de här livesändningarna. Precis. Men alltså, så det är inte bara så här koppla in en sladd och köra, utan det är väldigt mycket kring det där. Det är en riktig utmaning, ska jag säga. Vill man dessutom ha den här dialogen och interaktionen med besökaren och Q&A och sådär, ja men det är ju en extra nivå på det hela. Så en enkel sändning, ja, det kan vi nog leverera ganska snart, men det där andra får vi se. Så vi har en hel del utrustning då kopplat till den här lådan, och det är precis som Marco säger, det här är ju er utrustning som ni använder liksom i förra dokumentationer och vanliga arbetet. Så bonusen är att man kan få ut signaler som man kan använda i ett annat sammanhang. Det är jättebra. Vi kan dra igång lite. Jag kan ta den där så kan vi kanske... Kan jag visa er här på skärmen. Nu är den kopplad med en HDMI-kabel till en vanlig skärm. Så kan jag gå till och visa lite hur det ser ut här på museet.
Då gäller det att göra väldigt, röra huvudet väldigt långsamt. Annars blir det ryckningar, men... Vi kommer också ha den här utrustningen placerad på en rigg, inte bara på huvudet, för det blir väldigt ofta att man blir begränsad med genom att ja, så fort man rör på sig så man mår lite illa, så vi hade tänkt också skaffa en rigg så att man kan simma med den istället. Allt beror ju på vilket andemål. Är man första gången kanske på botten så tar man inte med sig extra utrustning, då har man den på huvudet, men har man, dyker man på vrak, då kan man ju dyka med en rigg som en vanlig kamera istället. Ja, jag tänkte visa er en liten film på ett test vi har gjort. Det var med en annan typ av utrustning. Nu har vi en full HD-kamera. Den där tror jag var 720 eller lite sämre. Det var på vintern också. Sikten var väldigt bra på botten. Fast där tror vi var kameran som spelade lite stor roll. Hej och välkomna till dykbåten Mapas i Dalarö hamn. Nu ska strax ni får följa med Jim ner till Anna Maria, ett vrak som ligger här bredvid, 30 meter långt nästan. Ja, allihopa. Välkomna ner till Östersjöns botten. Vi befinner oss nu på 18 meters djup. Vi ser insimningslinjen här. Jag vet inte om ni ser det här, men nu ser man hela skrovet framför oss. Det är ett fantastiskt vrak. Här är Marco, ligger och svevar fint på Anna Marias styrbordssida här nu. Han är helt otroligt här. Det är helt otroligt häftigt rakt. Här tittar vi rakt in. Det är faktiskt en kanonport som vi ser här. Och Anna Maria är ju bestyckad med ett lättare artilleri då. Nu kanske ni ser hur stort det här är. Det är riktigt häftigt. Jim, hör du mig? Ja, jag hör dig. Vi har en tittarfråga. Ja. De frågar här, hur många sådana här vrak av den här storleken, typ, av den här typen, finns det på Östersjöns botten? Ja, det jag vet är kanske bara ett till här i Stockholms skärgård, men det finns ju några andra flöjter, men inte så här stora. Det är grässkärsvraket jag tänker på då. Grässkärsvraket? Ja. Ja. Så, nu är det där bara en väldigt kort klipp av 45 minuters dyk och livesändning. Det är ju så också att vi har tänkt göra olika typer av livesändningar i olika nivåer. De små livesändningar där man kanske bara ser och hör det dykaren säger, men sen kanske de här lite större. Jag kan kommentera det, tänker jag. Ja, men det, vi var inne på det tidigare, men de här olika nivåerna vi pratar om i de här sammanhangen, så nivå ett skulle man kunna säga är just den här absolut enklaste med när man visar en sändning och har mer ljud möjligen. Och nivå två är lite mer avancerat när man klipper in flera kameror och har dykledaren med och den som dyker med och sänder kanske på via vår streamingplattform och Facebook och kan ta emot frågor. Har en moderator någonstans som skickar frågorna via en telefon och så vidare. Steg tre är ju att man har en riktig produktion kring det där med en studio och så vidare, som det var precis som Marco var inne på. Det var ju det här i den här snutten ni såg. Det var ju en studio som var uppbyggd på
på Vasamuseet med all den utrustning som behövdes som tog emot de här signalerna och där mixade innehållet för att sen sända ut det till vald plattform så att säga. Men den absolut enklaste, då är det liksom ingen mix mer eller någonting. Och är det mix så utförs den i båten så att säga med den utrustning man har där då. Och steg tre i att ha den här vassare produktionen. Men det är ju också då den här Q&A och frågor och svar som man vill kunna ställa till dykaren. Så det, där är vi inte riktigt än, men vi får se. Så steg ett och steg två möjligen är någonting som vi kanske kan leverera. Vi håller på att testa. Ja, precis. Så vi får ju också testa oss fram på vad som funkar, hur det funkar, ja, hur många vi måste vara och sånt. Precis. Det blir fullt i den här båten i alla fall. Det är helt klart. Vi får flagga för en större båt. Ja, det var det vi hade tänkt presentera, yes, helt enkelt. Finns det några frågor kanske? Ja, jag kan inte se några frågor i chatten än. Vi ser om det dyker upp någonting här. Det är väldigt spännande, väldigt nerv om man kan vara med på dyket i realtid. Ja. Allra helst om man kan vidare befordra frågor eller fråga direkt. Så det vill man gärna testa framöver. Se hur det är. Jättespännande att höra om. Tack, tack. Nu börjar vi faktiskt runda av den här nätverksträffen. Jag tror Ellen, du får komma upp här också. Och tack så mycket Marco och Stefan som sagt. Tack själva.